Hej alla mina små kompisar här. Hej allihopa och välkomna till en ny video. Det här är inte någon challenge, men det här har jag fått. Och då undrar ni säkert, vad är det i? Ni får 10 sekunder på er. Nu öppnar vi. Okej, jag säger vad det var. Det var godis. Som ni hör så är det ju godis. Som ni hör så är det ju godis. Annars är det. Jag gissar på att det är godis. Nej, för det är det inte. Jag gissar rätt. Jag gissar på att det är. Jag gissade att det var så här läppstift eller läppbalsam eller vad man nu kallar det. Och det rätta svaret är läppbalsam. Men jag ska inte göra. Jag ska inte bara visa er dem, utan jag ska också testa alla. Egentligen använder jag aldrig läppglans eller läppbalsam. Men för helvete, kan det svårt. Då ser ni att det är olika färger och vissa är lika. Jag ska säga en sak, att den här ska vara med också. Så. De där två är inte likadana. Den här är ljusare än den. Men nej, det är inga som är likadana. Men vi kör. Jag kommer lägga i dem där. Okej, jag ska lukta på dem. De luktar gott. Den luktar gott. Där. Nästa. Strawberry frosting. Åh, fy vad den luktar äckligt. Den luktar inte gott. Ingen av dem har luktat gott. Den luktar för helvete hundmat. Åh, vad var det här då? Konfetti! Är det sherry eller? Åh, den här luktar gott. Den här luktar gott. Strawberry bara. Den luktar gott. Och då lägger jag den i den här istället. Cake donut. Det verkar inte så gott, så att det här ska då vara banan. Det luktar säkert inte gott. Det luktar banan. Jag älskar inte banan. Jag hatar banan. Så den som var god. Och jag kan visa er att det står strawberry. Strawberry. Alltså betyder strawberry. Hit uppen och stopp i. Strawberry. Det stod strawberry på den här och den var ja, vad ska man säga mer? Den här vann. Den här burken kommer jag säkert använda i papper som jag ska ta papper. Det är säkert. Nästa helg ska jag göra en video med min kompis Valda. Då ska vi göra en challenge, en sing challenge. Det blir bra. Hej! Så hej!